Han flydde själv till Sverige 2013 som palestinsk flykting från Syrien. Han är idag engagerad i organisationer som Röda Korset och Amnesty. Och han jobbar hårt med att försöka få människor att se den brutala verklighet som råder i de här krigsdrabbade länderna. Och idag så är han här för att tala inför oss som privatperson och som aktivist. Välkommen Jihad Eshmawi. Hej allihopa, tack att ni har kommit för att vara med mänskliga rättigheterna och framför allt rätten till asyl. Den här rätten som har funnits från början av när människan alltså funnits i den här världen. Och så den här asyl... Ja, det är bra så. Tack. Den här rörelsen som har funnits och ska funna hur länge människan finns i den här jorden. Att människor migrerar, det är inte något nytt i den här världen. Det ska ta aldrig slut. Det finns, som ni vet, mer än 60 miljoner som är på flykt i det, nu i tiden. Och de flesta inte här i Sverige. Ni vet hur många som har kommit till Sverige. Och det här att vi... Alltså, vi vet hur många som har kommit till Sverige som en siffra, men de flesta vet inte hur många kommit till Sverige som en människa, som Sara beskriver sig själv som en människa, och jag är en människa. Och vi alltid beskriver oss, tack Sara att du sa att jag är palestinsk och född i Syrien och allt det här. Jag är mycket stolt, tack så mycket, men jag alltid definierar mig som en människa också. Faktiskt, jag är själv en människa som född och hade det arvet som är flykting. Jag föddes som en flykting i Syrien i en flyktingläger som heter Yarmouk, södra Damaskus. Jag är den andra generation som föddes där och heter fortfarande en flykting, heter statslös människa. Under hela tiden, under hela livet i Syrien tills jag var 23 hade vi inte aldrig att jag ska ha samma upplevelse som min farfar hade. Att lämna sitt land och skapa ett nytt liv i helt annat land. Men ödet bestämde att i 2011 började en revolution i Syrien. Och sen det har blivit en krig. Och sen det har blivit en förtryck från en regim. Som har dödats mer än en halv miljon av den syriska folket. Och har skickat ut mer än halva befolkningen av Syrien. Mer än 8 miljoner finns i exil nu. De lever utom om deras hus. Mer än 100 000 människor är fängelsade i den syriska fängelsen. Den här upplevelsen som vi upplevde under 2011-2012, det var en mycket stark, brutal upplevelse. Det var en stark beskjutning från regimen, alla bomber som ni kan tänka med. Alla sorter tortyr, alla sorter terror som vi har också, vi som född och växt där, aldrig tänkt att det ska hända från en människa till en människa. Och när folk ser detta, vi alla vet att livet är allas heligaste. Alla vill överleva, alla vill fortsätta livet. Det är därför som ni ser mer än hälften av befolkningen är på flykt. 2013 lämnade vi vårt hem i Yarmouk, i det området, och vi har blivit en till flykt. Vi har blivit igen i flykt. Så lämnade vi Syrien till Egypten, och i Egypten också hade vi inte en chans att bygga ett nytt liv där. Och vi flydde över Medelhavet till Italien med 7 dagar över Medelhavet. Alla vi som flydde över Medelhavet visste att den här resan kan ta livet av oss. Vi alla vet och ser hur folk dör i Medelhavet. Vi alla ser bilder som har funnits inte bara under syriska kriget, men från början, alltså det har aldrig funnits, det har aldrig, inte bara till exempel nu vi ser, alltså alla vi har sagt den här bilden på den
30-årig pojke i den turkiska strand, Alan Kurdi. Och vi alla reagerade. Men förra veckan, det finns mer än 500 människor har dött i Medelhavet. Så det ska alltid fortsätta. Och lösningen för detta är inte bara med att gå till centralstationen med en macka och med vattenflaska och med allt hjälp som vi kan göra här. Lösningen är att vara en säker väg för folk som flyr. Även när vi var i Italien i 2013. Det var även reglerna som EU har varit emot oss. Vi hade ingen plan alls vart ska vi ta vägen. Den enda som vi tänkt med att överleva efter den här 7 dagar. Så jag var med min 2 yngre bröder och med min storbror. Min storbror fastnade i Italien på grund av att polisen tog honom och han tvungade att göra fingeravtryck och stanna där. Och vi fick fortsätta och komma ner upp. Vi fick vara här i Sverige i en asylboende, 8 månader, bara vänta på beslut. Och det var för mig personligt. Det var en mycket hemsk period. Det var en mycket tråkig period. Jag kan inte jämföra med 2 år under kriget i Syrien under beskjutning. Men det var ändå mycket svårt att uppleva det här. Och den viktigaste var för oss att få det här beslutet. Inte för att fortsätta jobba. Inte för att fortsätta bygga vårt liv som unga. Vi väntade på det här på slutet för att återförena vår mamma som finns och väntar på oss i Libanon. Som väntade 2 år tills hon har kommit till Sverige 6 månader sedan. 2 år var den här riktigt 2 år, svåra 2 år i vårt liv. Så den här nya regler som kan begränsa återförening, kan begränsa vår integration, kan begränsa vår etablering, kan begränsa oss som människor och sitta oss utifrån samhället. Bara att vi tänker med om vi får fortsätta ett nytt liv eller inte. När ska vi våra människor igen, inte bara flyktingar, inte bara nyanlända. Så tack så mycket för er alla att ni har kommit för att stödja det här. Och tack Sara.